Idag så ska vi prata om passivitetsvarning. Ni vet när domaren sträcker upp handen. När åker handen upp? Ja, oftast är det ju när ett lag har spelat mer än 45 sekunder. Och det händer ingenting riktigt. De börjar spela bollen bakåt, de går inte mot mål. Och då tycker domaren att det är dags att visa att ni måste gå mot mål. Ska vi plocka in vår ljudtekniker Kung som är domare som står med handen upp? Nu åker armen upp här. Och om vi då börjar bli passiva, studsa, börjar backa, inte gå på mål. Titta, då ska han ganska direkt blåsa av. Och vända spelet, då får ni möjligheten att kontra, då måste vi springa hem. Okej, och ibland så ser man ju att armen åker upp, men att någon försöker ta en död chans för att få ett frikast. Men direkt efter frikast så måste nästan Per skjuta här. Om inte, så måste nästa spelare skjuta. Men om vi istället är väldigt fortsätter vara väldigt aggressiva, om vi rullar och vänder till varandra så. Och vi går på och vi pressar där, vi går hit och kommer tillbaka. Här är stängt. Så, där. Då. Kan vi få hålla på en bra stund. Det där är inte passivt spel. Nej, det finns liksom ingen tid i, men domaren sätter press på anfallande laget att verkligen visa att nu måste ni gå på målet. Alltså om Ramin kommer ut, han blockar skottet och den går ut till inkast, då är det fortfarande handen uppe. Men om jag skjuter på mål. Och den kommer ut. Ja, det är något annat. Okej. Okay. Har vi lärt oss varför domaren håller upp armen ibland?